Tjena. Ja, det är bra. Själv då? Ja, sent om sidor. Soffan liksom. Men sen var jag utringd och då var det han själv som hade ringt och frågat liksom. Ja. Och det var vi, vad fan var klockan? Ja, är du ute och plogar nu? Okej. Åtminstone 10 timmar klar, kvar. Då har jag åkt igen. Ja, men då har jag kört igenom allt. Det är så jävla mycket. Jag är på Sandavägen nu. Det går liksom i 7 km i timmen. Nej, jag började. Ja, men det gjorde jag ju tidigare idag. Så det lämnar jag nu. Så jag börjar vid Sanda och gå mot Stenslätten. Precis. Och du vet, bara Boda och Sandavägen, det tror jag är lätt 4-5 timmar alltså. Jag tror det. Ja, om du vill plocka av bitar så kan du börja med Sandavägen. Exakt, precis. Nej, exakt. Jag gör det. Ja, det är fint. Ja, det gör vi. Ha det bra. Tja.
rädda mig idag igen. Nej, jag har plågat åt det. Nej, vad fan, jag undrar. Jag vet inte fan hur du får backa härifrån alltså. Ja, han står i backen upp från Värmland. Ja, den där, precis. Då. Ja, ja. Ja. Ja, jag snackar med Fred. Jag vet inte om han hade, om han har, nej, men om han har sett hur det var, för han sa till mig, åk inte upp till Överby, börja inte där, börja på norra, sa han. Jo, jag har plågat det en gång idag.